God morgon och hjärtligt välkomna till mitt kök. Idag ska vi göra kyckling enchiladas. Och enchiladas är ju en härlig rätt som är väldigt populär i stora delar av Sydamerika, men kanske framförallt i Mexiko. Och det består av tortillabröd som man bara fyller med, i det här fallet en kycklingchili kan man säga. Mm. Och så toppar man med ost och gratinerar i ugnen. Väldigt smaskigt. Lite starkt och krämigt. Det är härligt. Jag ska börja skära ner kycklingen. Jag sätter igång med lite hackad lök. Idag använder vi kycklinglårfilé till vår kycklingchili, men här går det bra att använda vilken kycklingdetalj som helst, alltså en filé eller någonting annat. Är det så att du har kyckling över från helgens fest så går det också bra att använda den. Men tänk då på att fräsa grönsakerna först och inte kycklingen som vi ska göra idag. Så vi ska börja med att fräsa kyckling och sen tillsätter vi lök och paprika. Den gula löken är finhackad. Nu ska jag ta och strimla upp vitlök, chili och paprika. Sen ska vi börja fräsa. Nu använder vi en vanlig spansk peppar egentligen kan man säga i den här rätten. Men det är så otroligt kul för nu kan du köpa mängder av olika sorters chili i grönsaksdisken eller bland de torkade chilifrukterna. Och en chili behöver ju inte bara vara stark. Det finns ju sorter som bara ger härlig kraft och arom och smak. Och att man kan ju jobba lite med dynamiken istället för att bara pang på hettan. Ja, jag tycker vi kan vänta lite grann här. För här har vi tillsatt då lök och paprika. Och båda två har egenskaperna att när man tillagar dem och de får ligga med en stund så blir de söta och goda och får en så här härlig mustig smak. Och jag tycker man ska ta den tiden på sig om man gör den här rätten. Att låta verkligen löken steka ur ordentligt tillsammans med kycklingen och paprikan. För det blir så mycket sötare och så mycket godare. Sen ska vi i våra kryddor. Och det är bland annat lite mer paprika. Den här gången kommer ett rökt paprikapulver. Kommer i torkad koriander och sen ett spiskummin. Sen kommer vi i slutet och även i färsk koriander. Men torkad koriander och färsk koriander är två helt olika smakvärden. De smakar helt olika. Så att uteslut inte det ena eller det andra bara för att du inte gillar koriander. Nej. Och då använder vi idag färdigkokta svarta bönor. Vi köpte en vanlig burk av bra kvalitet. Lägg några extra kronor på så du vet att du får bra grejer. Och skölj dem noga innan du använder dem. Vi kryddar kyckling med salt och så tillsätter vi passerade tomater. Och här är vi ute efter att få en tät chili-konsistens. Nästan som man skulle ha kokt den här i flera timmar. Så har inte i för mycket vätska som måste dunsta bort. Utan bara kort konsistens så att den snabbt går att rulla ihop. Så blir det här en snabblagad rätt. Tar vi och börjar doppa de här tortillabröden i själva chilin. Det här kan låta lite kladdigt men det blir så otroligt mycket godare. Så att det är väl värt kladdet. Och inuti här så kommer vi ha lite av chilin och lite mozzarella och cheddarost. Så viktigt att ha lite ost inuti också samtidigt som vi har lite grann på toppen som gratineras fint. Då är våra enchiladas nästan färdiga. Vi ska bara toppa med lite extra riven cheddarost och så ska de in i ugnen på 225 grader ungefär. 10 minuter tills de får en så här frasig yta. Gott! Kolla här Lisa, ser riktigt bra ut va? Men du vad gott det doftar! Härligt! Riktigt härligt och gott med den här härligt knapriga ytan som man får i ugnen. Så ta er tid att verkligen gratinera av den ordentligt. Och sen att doppa bröden också så får man den här härliga... Det är ett bra tips som ni inte får missa. Nu ska vi bara servera det här tillsammans med gräddfil och koriander. Sen är det dags att käka. Och idag har vi varit inspirerade av Mexiko. Men imorgon, då är det falukorv på lite medelhavsvis. Vi ses då! Hej då!